Hej, välkommen tillbaka till Mix. Och välkommen tillbaka till del 2 av videon. Det här är dagen efter nu. Och vi är nere vid andra sjön i Nykarleby. Vi är på Saab Meeting. Så, ja, som ni ser så här mycket Saabar runt omkring. Vi fick inte Andreas med oss idag och han måste vara någon sorts, vad ska man säga? Kommer lite på ord i något, men som det vakt vid ljudbackamarknaden från 10 till 2 så han kunde inte komma med någon. Eller parkeringsdirigent. Eller parkeringsdirigent, ja. Så, men det är ju åtminstone mig. Så, ska vi börja, kan ni få följa med så kan vi börja få skåda på lite bilar. Nåja, här står vi bredvid en Saab 93X. Det är som cross country modellen och 93 eller vad man ska kalla det. Vill du berätta lite om den här bilen och vad du har för relation till Saab? Ja, för Henrik Sandberg heter jag och är från Pedersör i Bäckby. Och det här, vi har haft Saabar i familjen ända sedan 1978. Vi har haft 99, 90, en par stycken. 900 av den här runda modellen. Mm. 9000, 293 en sedan och en diesel kombimodell. Några Saabar. Det är nog vara stor ansamling. Det är att man aldrig äger bara en Saab. Så. Alltså känslan att köra en Saab så är ju... Han är nog omatchad. Han är oslagen. Fantastiska bilar. Ja. Här har vi en lokal Saab-legend i Österbotten. Saab Ove Ahlskog heter du visst. Ja, jag tror att det är en gammal gille som gillar gamla veteranbilar. Jag har 4 stycken 95 där hemma. 4 stycken? Ja, det här är en av dem med den äldsta modellen. Det är årsmodellen 1961. Ja. Och så har jag 74, 75 och 78 den längsta. Dem är 4-taktare? Ja, det här är 2-taktare det här. Men så har jag nya modeller som det är V4, samma som den där ungefär V4-motorer det här. 1962 så köpte min pappa Britta Nysam 95. Likadant som det här, grå färg. Jag föddes 65. Och så körde han den med 10. Körde den där 2-taktare 10 och så köpte han till en V4, en Saab 95 farmare. 95, inte det där, inte det där. Och så körde han det här så. Och så för 5-6 år sedan så ville jag ha en 2-taktare. Så hittade den där, 61. Och den är från Jyväskylä. Och den körde bara 130 000 km. Och den var Bruce Billbergen. Men dagen efter så förde jag den till Vasa Bilmuseum och gjorde museumbesiktning. Nu idag har jag 5 museumbilar hemma. 3 stycken 95, 979 års modell och Saab 9000 86 års modell. Det är från Jakobstad det här. Imponerande med 5 stycken. Och ja. Men det var så att varför jag vill ha det här 95, en sedanmodell. Jag är allergisk mot sedanmodell. Jag tål inte att sitta och köra en sedanmodell. Jag vill ha en farmamodell. Jag är född en farmamodell. Det hela mitt liv har jag kört farmamodell eller halvkombi. Aldrig sedanmodellen. Och imponerande, det var en intressant sak om man tänker så här. Om du tittar på det här 95 farmare. En sedanmodell, och lite halvkombi här så. Det fanns under 60, 70, 80-talet så fanns inte så många farmamodeller. Volvo, Toyota, Saab och så vidare. Det är så dyra. 1973 så köpte min pappa flytta ny Saab 95, den där farmare. Då kostade 4000 finska mark dyrare än 96. Ja, det är många finlandssvenskar eller finländare som har inte råd att köpa dyra farmemodeller. Det är den tiden. Men när vi närmar oss 90-talet så började synas, där är halvkombi. Och började ha lite halvkombi och farmemodeller. Nu syns det överallt kombibilar här, farmer överallt här i hela Finland. Men tänk på det där, en intressant historia att tänka på det, att man ser inte så ofta den här farmamodellen här i Finland. Vänta, att jag visar det. Jaha, det här är en syn där, står det.
ta bittetidning och där bor Gammelbungo, här står jag. Och det här är min äldsta modell 61 och det är 78. Och det här är min. 2013 har vi haft sommardagar i Vasa. Så sabisten har kommit hem till vår gård. Och sen har jag Saab 900, 79 årsmodell. Det är min andra bil som jag köpte från Sverige. Min frugans shoppingbil. Och så har jag 9000 och så vidare. Ja, nu har största delen av folk börjat fara iväg, så vi ska börja ställa oss iväg vid om. Ja, nu är vi på väg tillbaks mot Jutbackamarknaden här och ska söka efter Andreas, herr Andreas. Var han nu månne stå och dirigera trafiken åt rätt håll, han hade ju här som jobb idag. Ja, fossen hade slutat tydligen klockan 2, så det här, vi går väl runt lite på marknaden nu en stund och skuddar runt lite tills han ringer tillbaks. Han satt åt någonting men jag vet inte vad exakt det var, så han skulle ringa och ta något färdigt. Men ni får följa med lite på marknaden, ja, vi går och skuddar. Vi hittar en mekanisk tjur här och tydligen vill toppa att jag skulle vara ett prov åk på han. 1 minut 37 seconds later. Hallå, ja. Har ni gått runt här? Nej, vi börjar precis. Började precis. Vad har ni kollat på för något? Nej, jag skulle vilja ha en nyckelring till Sobin. Ja. Tjur, jag skulle kunna hitta mer så ringa till stället. Jo. Vi ska kunna gå runt och skåda. Vi kan göra det. Så är vi med här. Jag testar att köpa fisk. Ja, jag behöver ha till datorn. Vi tog jag köpte lite grejer. Hittade ett fynd idag också. Jag tror vi får vidare och jag sitter egentligen mest när jag fått se av marknaden och som jag berättat är ju en av de lite större marknaden här i Finland så. Men vi lämnar marknaden nu i alla fall och vi tror vi får på någon liv så det är kanske köro eller så. Får vi dricka när kallt vatten heter det, när kallt bara för jag är jättetyst och jag sätter in vi kanske får via när affär hämtar när kallt och dricka eller. Vi kan nog få kör. Det tycker jag vi får. Och så om du vill ha något drick och någonting. Ja, jag skulle kunna tänka mig att dricka någonting. Jag är jättetest och jag ser att jag är helt röd. I ansiktet ser det fort. Alltså är ni röd? Ni är röd men jag är röd. Jag är till en rödbrus i alla fall. Ja, det här. Vi befinner oss i Ytteresse nu. Vi fick nyss om att de har öppnat ställjar i Ytteresse som säljer som det amerikanskt och svenskt godis. Av olika slag, så vi tänkte vi skulle få tid och skåda en vän och se om det har något intressant. Det fanns mycket intressant, ja. Ja, det var nog en hel del. Flederblomssaft. Jordgubb, ingefära. Havtorn. Kanske man ska bo i testen som du sa. Rabarbesaft. Vad heter det för fyllen då? Cream soda. Där ska vi test. Det här är typ bästa amerikanska chokladen jag kan tänka mig. Och så Nerds. Jag vill testa för. Kan hända vi testa för. Jag vet inte, men jag tror vi har. Och så hade han någonting som är lite exklusivt åt oss som han tyckte vi skulle prova. Som heter Svenskjävlar. Det hade ditt inne i sortimentet just nu. Ännu. Du har fått provtesta, Rove. Det här är saltast lakrits du kan få tag på hittills. Men vi ska prova. A few minutes later. Så det ser det ut. Skål. Skål, ja. Skål. Ja.
Oj, jävlar vad svart! Oj, helvete vad svart! Ja, alltså vad är svart om det här? Alltså... Oh. Sweet, så det är sweet. Det var salt men inte lite så det är sweet smak. Han ljög inte alls att det var salt, att det är ont. Jag tyckte det var nice. Det var trevligt men... Det hade en kick. Så fort man la i munnen så exploderade liksom. Det kom som... Nåja, ska vi släcka törsten lite? Alltså är det som... Vad tänkte man ska vara... Cream soda. Cream soda, ja vi kan testa. Testa på. Ska få simma till det? Hopp i vattnet. Ja. Ja. Det smakar som om du ska ha typ ett gräddpaket som du ska ha. Eller lite som vaniljglass som du ska ha. Fy fan. Det är som vaniljglass. Jag får inte säga sådär men. Men det var inte goda. Det var som typ om du skulle ha... om du skulle ha tagit som vanilj och det här, alltså någon sorts vaniljkräm och typ gjort det till en limsa. Ja, jag kan säga att... Ja, jag vet inte. Det var... Nej. Jag har druckit krimsoda som har varit godare än det här och det här var inte... Men, ja, tuckte jag. Men jag har ju blivit köpt så... Det var bäst i alla fall, vad tyckte jag var det här, min i alla fall, röst. Och svenskjävlarna var skitbra, men vad är det här, så det var bäst. Ja, de här var bättre då. Så vi tackar ju, vad heter det? Vi tackar kiosken. Kiosken, för provsmakningen. Och hoppas ni, om ni slår signal om ni vill att vi ska testa något nytt också. Ja, då tackar vi för oss för den här gången. Jag hoppas ni har tyckt om det här innehållet på de här två dagarna. Och om ni har varit att kommentera och like och subscribe så kommer ihåg. Och så säger ni gärna tips om vi ska lägga en video som ni skulle vilja se. Så är det bara att kommentera så säkert kan vi fundera på att kanske lägga en video. Och jag hoppas ni tyckte om den här sidan och följ med och så syns vi i nästa video. Yes. Ciao!